Hör du, kom ihåg en sak. Hör du, ska inte jag bry mig om min dotter gör sitt livs största dumhet? Hör du, jag följer med. Hör du, när får man träffa det här underverket? Hör du, om du ska vara en av oss, så skriver du inte på. Hör du, om du skriver på nu, så har du inga rättigheter överhuvudtaget. Hör du, det är inget fel på min hörsel. Hör du, när du har varit i den här maskin lika länge som jag. Hör du, varje människa ska tjäna ihop sina egna pengar. Hör du, vi har inte missat något larm. Hör du, jag har inte för vana att ljuga. Gustav, du har inte glömt något, va? Hör du, gå och jobba med det. Hör du, jag lämnar in den här måltipskupongen fast du inte var med. Hör du, jag vill inte vara med på någon bild. Fattar du det, din jävla linsdursakrobat? Hör du, hur mycket var det i handpenning, sa du? Hör du, de här intygerna, de stämmer väl? Hör du, jag har lånat ut en fruktansvärd massa pengar. Hör du, jag har inte lånat ut pengar för att du ska spela pascha. Hör du, allvarligt talat, behöver du någonting? Hör du, nu ska jag säga dig en sak, din uppblåsta palsternacka. Hör du, den är snygg den här. Hör du, här ska lusläsas. Hör du, jag äger inget rederi. Hör du, nu har vi möjlighet att påtala försämringar här ombord. Hör du, korkade beslut som är till för att drivas upp. Hör du, jag vet inte fan själv om jag är sjuk. Sköt dina egna affärer nu. Hör du, hade du väntat lite hade du inte behövt komma hit. Hör du, vad i helvete håller Reidar och du på med egentligen? Hör du, försök inte slingra det. Hör du, vet du något om parfym? Hör du, försök inte vara rolig. Hör du, vad är det för dygn du går och sprider här ombord? Hör du, de här bråkerna, de har jag varit med om i 20 år. Hör du, det där snacket. Hör du, nu vill jag ha reda på. Hör du, feedbacksamtal. Fan, vad är det här egentligen? Hör du, jag är ingen onassig. Hör du, jag ska tala om för dig en sak. Hör du, jag har funderat över en sak. Hör du, jag känner igen den där blicken. Hör du, måste komma ner och hjälpa oss. Hör du, lägg av med det där skitsnack. Hör du, jag träffar Siv där nere. Hör du, Lina. Hör du, Irma, får jag prata med. Hör du, nu är du inte där. Hör du, sådana där gangstertyper, det är bara mer om flyga och fara. Hör du, jag är inte du än. Hör du. Hör du, jag går på mötet. Hör du, det var det dummaste jag hört på länge. Hör du, Tony. Hör du, Kuala Lumpur, var ligger det någonstans? Hör du, du ska inte komma här och lägga dig. Hör du? Ja. Hör du, passar du? Hör du? Hör du? Hör du, lyssna. Nej, helvete! Hör du, Reidar? Ja. Hör du, vi prövar här borta kanske? Hör du, där nere kanske vi skulle pröva. Hör du, den här. Den löser inte dina problem. Hör du, det är dags. Hör du, vad sa doktorn då? Hör du, vi får pratas vid senare. Hör du, jag vet vad jag måste. Hör du, jag har pratat med Georg. Hör du, sätt upp skylten omedelbart. Hör du, att det var illa, det visste jag. Hör du, trodde du att du kunde bara komma hit och anklaga honom för våldtäktsförsök? Och sen blev ursäkt. Och sen skulle allting vara frid och fröjd. Hör du? Ja, när jag var ung, hör du, då bar jag ner maskinerna själv på Freja. Hör du, vi har en flaska till. Hör du, Jonas? Hör du, det där menar inte du. Hör du, vad är det för klåpare som har haft hand om Freja med när jag var borta? Hör du, FN. Hör du, Jonas? Hör du, vad andra gör, vad spelar det för roll? Hör du, Bengtsson? Hör du, kackelacker eller inte, vi behöver det här utrymmet. Hör du, nu får du väl ändå ge det. Hör du, fan, nu för tiden vet man inte vilka som kladdar på varandra. Apropå det, hör du, hur gick det med inbrottet? Hör du, idag är det du och jag som skär upp den här förbannade dörren. Hör du, det här är ingen bråk om. Hör du, Tony? Hör du, den här Totte, vad är det för typ igen? Men hör du, ska inte du vara i skolan så här dags? Hör du, nu får du väl ta och lugna ner dig lite. Hör du, du får göra vad fan du vill. Men kom inte hit. Och tror att jag ska tycka synd om... Hör du, Georg? Hör du, ska jag tala om för dig en sak? Hör du, jag vet nog vad den där typen går för. Hör du, Reidar? Hör du? Hör du, när det är rättegången? Hör du? Hör du, nu måste ni ordna upp det här. Hör du? Hör du, ja. Uno? Kom här. Hör du, det är en kompis till mig som kommer hit i morgonbitti. Hör du? Hör du, i eftermiddag? Hör du?
Anki. Hörru du. Ja. Passa det, för annars blir det ingen fika. Hörru du, vad var du ville? Hörru du, grabben har problem. Hörru du, nu ska vi reda ut det här. Hörru du, är du inte kvar snart? Hörru du, det är här du hör hemma. Men en sak ska du veta, hörru du. Jag bryr mig inte om ifall du har betyg eller inte. Hörru du, jag valde att ställa upp på dig. Hörru du, grabben. Nu mår man som en fred. Hörru du, var något speciellt du ville? Nej, men hörru du. Ja, verkar inte bättre, hörru du. Hörru du, en vanlig bekyld är väl för fan ingenting. Hörru du, hur är de bort? Hörru du. Ja, vi hade ju inte pratat vid sist, hörru du. Hörru du, det måste ha varit... En massa år sedan. Hörru du, vad är det här för någonting? Hörru du, varför ränner hon där nere hela tiden? Hörru du, hon vill nog inte bara vara kompis med dig. Ja, hörru du, han är inte här, han går inte på för en eftermiddag. Hörru du, häng med, ska bjuda på en fika. Hörru du, vad var det här med svartspel och Tony och Victor Remme för någonting? Hörru du, vad i helvete kyxlar du? Hörru du, det här med svartspelet och bilkörning, ja. Hörru du, lotsarna vill träffa dem på kaj. Hörru du, säkring på healingpumpen och brunnen och... Hörru du, jag tycker du ska ta och vänta med de där grubblerierna. Hörru du, jag vet inte vad det är som har hänt mellan er, men en sak vet jag. Hörru du, det här är inte vem som helst. Hörru du, har Bengt varit här med Jespers betygen? Hörru du, vad i helvete ska det här betyda? Ja visst, och hörru du. Hörru du, hur gick flickan i mässan? Hörru du! Hur fan kan du vara så jävla dum? Hörru du, jag har sagt åt att du ska inte ha ett jävla dum med honom att göra. Hörru du, lägg av med det där. Hörru du, jag ska på semester ett tag. Hörru du, tror inte du att jag vet att du har varit på smör hos kapten? Nej, vad bra att du kom. Hörru du, jag behöver gå från ett tag. Hörru du, de där två. De kan få sjunga karaoke ända till Åbo om de lust. Bara jag slipper höra skiten. Hörru du, jaha. Din jävla bondtolva. Nu ska du få dansa, ser du. Men kom igen då. Hörru du, vet du vad han har gått och inbillat sig? Hörru du, jag kan inte låta bli att tänka på att... Hörru du, du bara trycker på knappen. Bara trycker på knappen. Hörru du, Jag har tänkt på en sak. Hörru du, hur lång tid tar det för sån där post att komma fram? Hörru du, jag kommer strax. Jag ska bara... Jo, men det kan vi. Det är en kul idé. Ja. Hörru du, tack för hjälpen med det där mejlandet. Det var intressant att se hur det fungerade där i ET. Hörru du. Har du sagt A? Har du sagt B? Hörru du, har du bestämt så spelar inte det någon roll. Hörru du, jag tycker det verkar vara en pigg liten ordning den där flickan. Ja. Hörru du, den här informationen vi har fått... Jag fattar inte ett smack. Hörru du? Jag vill inte ta ansvar för dig längre. Hörru du? Hörru du, lilla gumman. Hörru du, glöm den där Ingela. Hörru du, jag måste ge mig iväg. Hörru du, uppfinna Jocke kunde inte ha gjort det bättre. Hörru du, hur gick det med Tysklandskontraktet? Hörru du, det här patentet som ni har fått på en miljövänlig motor. Men hörru du. Det är vår förbannade plikt att ge polisen de upplysningar de vill ha. Hörru du, vem fan tror du att du är egentligen? Nej, men snälla du, inte ikväll, hörru du. Hörru du, jag litar inte på henne. Hörru du. Ja, hörru du, här är alls rikt, säger jag. Hörru du. Men hörru du. Hörru du, din förbannade spred. Jag tänker inte acceptera att du säljer ut Freja utan att informera personalen. Hörru du, Rebecka. Hörru du, jag tänker inte klä ut mig. Hörru du, ska du inte hänga med ner och titta på mekaniska tjuren? Hörru du, vad har hänt med kapten Bergström? Hörru du, tala klarspråk. Vad är du ute efter egentligen? Hörru du, jag gillar inte sån här lobbyverksamhet. Jag tycker att folk ska få utgå från sitt eget huvud. Hörru du, att sälja ut passagerartrafiken, det är ett svek mot allt vad Reidar stod för. Hörru du förresten. Men du, hörru du, det blir inga allvarligt. Ni tänker inte göra slut. Hörru du, kan du eskortera den här damen till utgången? Jag känner dig, Gustav. Du måste hjälpa mig. Alltså... Ja, men det är bra. Hörru du. Säg att jag är impotent. För fan, bara hon lämnar mig fri. Jag förstår inte att du jämt kan hålla med ledningen. Röstar du på Moderaterna eller vad fan? Hörru du, hur kunde du gå med på det här? Hörru du, tänk vad hon pratar den här Astrid. Hörru du, jag tycker du ska engagera lite mer över vår situation här ombord istället. Hörru du, det är min förbannade rättighet att ha rast. Hörru du,
Jag är inte ensam om det här. Och nu lyssnar du på våra krav. Nej, hörru du, efter alla intriger och allt som hänt så tycker jag ska bli riktigt skön. Hörru du, jag kom hit för att be dig om ursäkt. Jo, hörru du, vet du vad, vet du vad? Hörru du, vet du vad? Hörru du, om hon är sur på dig. Hörru du, försök inte.